Sweden. Give it up for Murat Moreno! Det är fyra förluster. Han fightas ju inte så smart hela tiden. Nej, bra. Bra styrkebesked. Snyggt knä av Moreno. Ett till. Och här blir han upp tempot ordentligt. Frågan är om han kan få avslutet här. Kurnen kurar ihop sig mot buren. Och det bryts. Det är över. Där har vi det. We have a winner. We have a TKO. You're winning.